Ik ben benieuwd van die. Die helpen hem nu. Leer. Waarom ben je al bij je, joh? Kan maar deur.
Folk ordner hver politisk. Ja? I den politisk. Ja? Ja, jeg har taget det. Så er den over politisk. Det er kattere for dem også. Donuts. Det radio vi ser mark. Nej, det måste du ju redan ha. Ja, det är så billigt att delta. Ja. Nej, måste också ha ett barfugt. Jag ska gå om honom i kabeln. Nej, men det är ju inte musik drar. Jag har inte drast för andra musik drar. Jag Ja. Sleep over maar in de morgen als ik weg hoor.